Som sagt var, jag är verksam vid Saab Automobil. Jag jobbar där sedan 1988. Men jag har forskat då vid Umeå universitet. Disputerade på det här med trafikskador. Delvis på trafikskador då för 2 år sedan. Om man bör, jag först vill först klargöra lite terminologi vad det gäller personskador i trafikolyckor. Och Anders här var ju inne på det här tidigare. Man har något som kallas AIS, Abbreviated Injury Scale. Och det här värdet då anger då hur pass allvarlig skadan är. Man har fått i en trafikolycka. En etta då, det kan till exempel vara ett blåmärke, lätt skada. Tvåa, moderat kallas det. En sårskada till exempel. De här två, ett och två då, klassas då som lindriga skador. Och man kan säga generellt är att de här skadorna behöver man inte läkarvård. Det fixar man själv. Först här vid trean då, då bör man uppsöka sjukhus för att rätta till det. Och då pratar vi om allvarlig skada. Okej, hörs det bättre nu? Det är väldigt... Okej. Fyra då. Då börjar vi prata om den här gyllene timmen, om ni har hört talas om det begreppet. Alltså, då måste man in på sjukhus inom en timme. Skadan fyra. Det kan vara hjärnblödning till exempel. Nu är det väldigt, de här är väldigt generaliserade, alltså de här beskrivningarna. Det är bara för att ni ska förstå ungefär vad det rör sig om för skador. Femma då, kritisk skada. En aortaruptur till exempel. Det är få som överlever. Det finns, det går. Krockar man utanför Sahlgrenska sjukhuset, så man kommer in inom några minuter, då kan man klara de här, men oftast inte. Sexa då är det väldigt, då är man död. Vad jag vill visa med det här då, det är att det här begreppet svår skada innefattar hela den här skalan, hela den här, det är en väldigt stort spännvidd på skadorna det här. Alltså från ett lårbensbrott till en krossad skalle då. Där allt, eller sexorna, en aort, från en lårbensfraktur då till en aortaruptur, så har vi hela det här spannet som sorteras i de här svåra skadorna. Tittar man på den officiella statistiken då, det är den som SCB sammanställer då. Det är den som används då för att beskriva trafiksäkerhetsproblematiken.
så har det sett ut så här då de senaste åren. Och nu, nej. Här är lindrigt skadade. Vi ligger någonstans, det har ökat på sistone. Vi ligger någonstans på 16-17 000 per år. Nu då. Vad gäller de svårt skadade så ser vi väl att det minskar rätt bra här. Döda, och nu pratar vi om åkande personbilar, det vill säga förare och passagerare i personbilar. Tittar vi på döda så är det väl en svag minskning av antalet döda. Men det viktiga på det, av den här bilden då, det är det här då att under 2007 då så dödades 300 åkande personbilar. 8 av dem omkom på grund av kollisioner med djur då. Och det utgör 2,7%. Tittar vi på gruppen svårt skadade så under 2007 så var det 2388 svårt skadade. Av dessa var det 56 personer som fick sin skada då i kollision med djur. Och det utgör 2,3%. Så att använder vi den officiella statistiken så är ju det här inget problem egentligen. Och det här, man efterlyser ju påtryckningar och det här ju kan vara en av anledningarna till att biltillverkarna inte satsar på det här fullt ut. Jag skulle visa att den här statistiken är inte rättvisande. Om vi tittar på den här gruppen svårt skadade åkande personbilar så är för det första den gruppen då som skadas svårt, alltså vi tar hela gruppen svårt skadade, så är 45% är obältade. Och de övriga, de bältade då, de får i genomsnitt sina skador i på det här sättet då, 50-60% i frontalkollisioner, 20% sidokollisioner och 10% rollover ungefär då. Så att det dominerande krocktypen då där personerna får sina svåra skador, det är frontalkollisioner och sidokollisioner. Och mekanismerna då för att få en skada skiljer sig åt i de här. Det här är viktigt att komma ihåg. Om vi tittar på en frontalkollision så är mekanismen så här. Du kan köra ett litet krockprov här då. Bilen kommer ju med en ursprungshastighet V0. Ursprungshastigheten då. Och den här stannas upp. Och det innebär att de som sitter i bilen måste också, deras hastighet måste ju också gå ner till 0 eftersom deras omgivning går ner till 0. Och det enda sättet att göra det här är att lägga på krafter på kroppen då, att det accelererar ner
görs det här av bältet och airbags och sådana här saker. Att du, man förser kroppen med krafter från dem, från bälten och airbag då. Och det är de här krafterna då som sen orsakar personskadorna. Alltså krafter som syftar till att stanna upp kroppen, kroppens hastighet. Tittar man på sidokollision så är det lite annorlunda rent fysikaliskt, rent newtonskt då. Så sitter ju den här personen i sin bil och har ingen ursprungshastighet. Så kommer en bil och kör in i sidan på den här. Och det här innebär då att sidostrukturen på den egna bilen kommer in och träffar den åkande. Och den här personen då måste få upp samma hastighet som den här inträngande strukturen. Och då får man krafter fördelade på kroppen då, som syftar alltså till att accelerera upp hastigheten. Och liksom i frontalfallet så beror det naturligtvis där väldigt mycket på ursprungshastigheten också. Och massa styrighetsförhållanden på fordonen då. Men faktiskt också på den åkandes massa. Är massan stor så måste vi lägga på en större kraft. Älgar då? Och det här var jag skuggade inne på tidigare också då, att där har vi en tredje eller en helt annorlunda mekanism och orsakar skadorna. Det är vidare som du kunde. Tar du den över? Ja. Det finns två scenarier som man skulle kunna som uppstår när man kör på den här. Den övre scenen är där får vi en kraft från taket som trycker älgen uppåt så att han kan glida över. Och glider sedan över bilen. I den undre, jag illustrerade med en ambulans, så kan den designen på taket göra så att älgen fångas upp. Och det blir ju en betydligt värre situation då, för att det innebär alltså att när den här bilen kommer med sin ursprungshastighet så måste vi accelerera upp älgen i samma hastighet. Alltså om bilen kommer i 70 i det nedre fallet så måste vi accelerera upp älgen i 70 km/h. Det är sällsynt det här, men det är oftast svåra skador då. Ja, men för det mesta